ser ni? Mm, exakt. Skuggsläm. Nu gäller det bara att vi hittar en Angelica skuggslämsplockare så att vi kan bli av med den här. Ja, jag kan spara av här så länge så att ingen trampar i det. Ja, perfekt. För idag får vi nämligen besök av supertipsmästerdrottningen Ylva. Så roligt. Nu kör vi. Åh, vad roligt att se er. Hörrni, ni har väl inte sagt någonting till dem om kryddorna i min magiska hylla, va? Okej, bra. Jag har nämligen med mig några. Jag tänkte att vi skulle busa lite mer om idag också. Men shh, säg ingenting, okej? Okay? Men vad är de då? Alex! Ida! Hallå! Skuggsläm! Ylva, Ylva, rör dig inte! Hej! Varför då? Stå still! Hej! Så. Okej, okay. Nu fattar jag. Precis. Alltså, varje gång som någon trampar i skuggsläm så låter vulkanen på det sättet. Ja. Men Ylva, vi är ju jätteglada att du är här. Ja. Vad är det för kul i den där väskan? Ja, nej, men jag tänkte att vi skulle göra lite supertips tillsammans sen. Åh, vad roligt! Men först ska vi kolla in dagens filmer. Ja. Absolut. Vänta. Innan det. Ja. Yes, det funkar! Proffs! Nu kan vi kolla filmerna. Vi börjar med Loss och Lupus. Sen blir det Skattsökarna. Och vi avslutar med Vilse i Oz. Wow! Och Ylva, vad blir det för supertips? Jo, okej. Okay. Det här, mina kära vänner, ska bli superstrand-cupcakes. Mm, låter redan gott. Fast alltså, jag är allergisk mot ägg och mjölk och det är cupcakes, så jag kan nog inte göra det här. Okej. Okay. Inga problem. Du får yoghubbarna. Okej, ja. Yoghubbarna och jag har faktiskt blå veganglass. Men det är perfekt. Är det så? Ja, tack så jättemycket. Okej, vi tar det snart. Vi börjar här nu, Alex. Ja. Ta en cupcake. Så. Och eftersom det är en superstrand cupcake, va, så ska jag ha sand på min. Ja, jag vet det. Du kan få det här. Ja, hav. Det är perfekt. Och sen ska du täcka hela. Oh, det här var ju roligt. Är du med? Ja. Du kan behöva något att sprida ut det med. Okej. Okay. Åh, oh, det är jag som man vill bara äta upp den här direkt, kolla. Ser du så här? Ja, men en sån kan jag göra. Frosting är gott, så man ska ha mycket. Så. Och sen tar jag lite kaksmulor. Kolla, Alex. Kolla. Kaksmulor, det blir ännu mer som sandstrand. Ja, oh, du är duktig. Jättegott, jättegott. Ser ut som sand. Och, har du någon godisnalle eller någonting? Det har jag. En hel skål. Tack. Jag tar den. Du kan ta några också. Ja. För man vill ju liksom att det ska finnas någon. Ja, någon ska väl... Det ska ju vara någon på stranden liksom. Ja. Så jag tar lite av en sån här godisrem. Typ så här stor. Så det blir som en liten... Ja, vad blir det? Som en så här... Som man kan ligga på. Badhandduk! Ja! Där ligger den! Och det är så här otroligt varmt! Otroligt varmt! Okej, så man fäller upp sitt lilla solparaply och sticker ner. Ja, fantastiskt! Eller? Okej, okej. Fantasin börjar vakna här. Till här nu. Badringar. Dina björnar kan ju bada. Oh. Kör! Här vill man ju vara. Okej, Ida, nu går vi till dina. Ja. Då tar du en stor jordgubbe. Mm. Typ den här. Och så skär du bort det gröna så det blir alldeles platt där liksom. Så, och så skär du lite bort på andra änden också. Mm. Och sen ska den stå på den lilla änden. Så, perfekt. Ah. Sen tar du en till jordgubbe och skär en tjock skiva. Okej. Alltså, så tjock? Ja. Mm. Ta bort det gröna. Ja. Och sen tar du en tandpetare. Okej. Nu får du snart gissa vad det kan bli. Ska jag ta den? Nej, åt det hållet. Åt det hållet? Bäst. Ja, för det blåser. Det blåser. Det blir... Det blir en båt med ett segel. Det blir en liten båt. Åh, och nu, vänta, den blå glassen. Ah. Du kan göra en till yoghubbe, man vill ha många båtar. Okay. Mm. Så tar man, i det här fallet tar vi veganglass eftersom du är allergisk mot ägg och mjölk. Ah.
funkar precis lika bra, färga allting. Ja, det är jätteskönt. Tack så mycket för att du hade... Man måste alltid ha med sig, man måste tänka när folk är allergiska om man gör mat. Åh. Sen ska vi sprida ut det här. Wow. Ja, den är lite fryst fortfarande. Men ställ dit båten och sen tar vi ihop våra grejer. Kom Alex, kom. Få se hur det ser ut. Wow. Titta! Upplitt så. Snyggt! Ja, jättemycket. Jag är imponerad. Men vad är det där? Är det en ananas som flyter runt i din? Det är som en palm. Det är fantasi. Hörrni, vad säger man får göra precis som man vill, bara det är gott. Ja, vi tittar lite på filmen. Ja. Loselupus. Så där. Har du sett Ylva någonstans? Ja, hon fixade det sista med supertipsen. Jaha. Vatten. Ja, jag ska krydda från magiska hyllan. Men först ska jag bara ge ett litet tips till. Man kan göra alltså vatten och så kan man ta såna här om man hittar det. Fiskar eller delfiner som man kan käka då såklart. Och sen bara, oh, den dyker ner. Och kompisen är där och badar i en badring. Den lilla, lilla nallen. Man kan göra på så många vis. Men okej, nu till magin. Jag har med mig några olika burkar. Ska se. Här ska vi se. Ballett. Vill vi se dem dansa ballett? Ja, ni vet. När man får på det här så kommer ju den som äter det bli lite... Karusell. Kunde vara kul. Här då. Smink. Det tar vi. Smink. Vad kommer de göra då? Okej. Är ni redo? Så, och så lite bidas också. Okej. Det här kommer bli så spännande. Nu är Ylvas kompisarmband färdigt. Ja, perfekt. Ylva, vi är klara! Hörrni, det är jag med. Oh. Wow. Ja. Vad gjorde du i båten? Dina båtar har kantrat lite, men annars... Det är så bra. Vad gjorde du för något? De är jättefina. Ja, nej, men jag bara gav dem den sista sminkningen, kan man säga. Mm. Ja. Men Ylva, vi har ju en liten present till dig. Varsågod. Nej. Ja. Ett kompisband. Det är klart. Varsågod. Ja, men du är ju en sån bra kompis, Ylva, så du måste vara med i vår kompisklubb. Ja, precis. Det gäller ju att man är schysst och att man inte lurar sina vänner eller sådär om man är med i klubben. Men det gör ju inte du. Ja. Nej. Man får inte pranka heller om man säger lite grann. Ja. Alltså om det är snälla pranks. Eller jag har inget emot det. Ja, men lite lagom och snällt och kuls. Ja, men det är det. Eller jag menar, jag håller mig helt med. Snälla pranks ska det vara. Ja. Varsågod och smaka. Okej. Så gott. Mm. Då kör vi. Goda. Nice. Känner ni? Ida, tänker du på samma sak som jag? Ja. Att du skulle sitta väldigt bra med lite läppstift. Ja. Kanske lite härlig ögonskugga. Ni ser så spännande ut båda två. Det här blir bra. Där satt den. Men Alex, det här då? Den gula färgen kanske? Ida, den kan lite passa. Rouge på kinderna. Ja! Wow. Alltså, så elegant, Alex. Mm. Vad säger ni? Riktigt nöjd själv. Vänta lite här nu. Alex, vad har du gjort? Vad är det här? Ylva, varför har vi ditt supertips i ansiktet för? Hur konstigt som helst, det måste ha varit så gott så ni bara åt med hela ansiktet. Ja, det var ju gott, men alltså... Man blir alltså så konstig av dina tips. Vänta här. Här. Tack. Nu tänker jag att vi åker långt söderut. Hela vägen till Antarktis. För nu blir det skattsökarna. Vilken modig pingvinbebis. Ja, och så de där söta sälarna också. Fler äventyr blir det nästa torsdag. Men nu har vi faktiskt en gäst från kompisklubben här. Hej Hamza! Hej. Hamza, var bor du någonstans?
I Lund. I Lund. Åh, så trevligt. Du och dina syskon är ju där och jag vet att ni allihopa är med i kompisklubben. Vill ni visa era kompisarmband? Får jag se era armband? Åh, så fina. Verkligen. Men du, Hamza, hur tycker du att en bra kompis ska vara? Jag tycker det ska vara rättvis och inte retas så mycket. Mm. Ja. Inte rätt alls. Jättebra tips, verkligen. Hamza, hur duktig är du på att köra ubåt? Jag kan det 0%. 0%? Ja, men då kan du ju bara gå uppåt. Hamza, häng kvar där så kommer jag snart tillbaka. Se sen. För nu har vi Ella på tråden. Hej Ella! Hej! Tjena! Ella, var bor du någonstans? Jag bor i Tomelilla. I Tomelilla, ja. Det är ju faktiskt ganska nära. Ella, vad ska du göra i sommar? Jag ska åka till husvagnen vi har i Skateholm. Oh, vad ska ni göra där? Vi ska gå ner till stranden och bada och sola. Det låter ju fantastiskt. Ja. Ella, hur duktig är du på att köra ubåt? Jag tycker att jag är bra. Jag har tränat på det innan. Är det sant? Ja, det kommer ju också bli superbra. För nu är det nämligen så att vi ska hjälpa kapten Doris att rädda hennes sköldpadda Blixten. Häng med här. Förlåt, Alex! Ja, här har vi ju då våra två ubåtar. Och vi har ju även två kaptener med oss. Och idag blir det så att Hamza kommer vara kapten över ubåten Ylva. Och Ella kommer vara kapten över ubåten Alex. Men vi har ju inte bestämt vem som kommer börja. Så det gör vi nu. Okay. Vill man börja? Så, Hamza, väljer du den blå tallriken eller väljer du den rosa tallriken? Den blåa. Den blå tallriken. Då blir det Ylva och Hamza som börjar den här tävlingen. Härligt. Men innan vi drar igång så är det faktiskt dags att kolla på film. Och då ska vi till Vilse i Os. Va? Hur kan Langvidere vara Glinda den gode? Ja, det är något som inte stämmer. Men nu ska vi rädda kapten Doris sköldpadda Blixten. Ja, här har vi då en av våra ubåtar. Alex, som ni ser ju ubåtarna ingenting. Men då är det bra att vi har våra fantastiska kaptener som kan styra den här skutan rätt. Genom att säga höger, vänster, rakt fram eller bara stopp. Tävlingen går ut på att hitta kapten Doris sköldpadda. Ta håven. Fånga upp sköldpaddan ur det här vattnet. Gå genom vinterberget utan att tappa sköldpaddan. Mycket viktigt. Fram här till den läckande kranen. Stänga av den genom att vrida. Sen går vi vidare mot den här spännande rebusen. Ja, där är det viktigt att krypa för att inte slå huvudet. Väl inne i fisknätet ska man hitta fisken plus nyckeln. Här inne. Kom. Här ser vi alltså fisknyckeln. Med den låser man upp och tar sig ner den sista biten ner till kapten Doris för att återlämna hennes älskade sköldpadda. Och där är man i mål. Man har 1,5 minut på sig. Den som kommer längst, den vinner. Och när man är klar, då står man kvar där man är tills det är nästa tävlandes tur. Ja, är ni redo? Då tar vi in vår första tävlande som är Hamza och Ylva. Ja! Ja, Hamza och Ylva. Ja. Känner ni er taggade? Jag är supertaggad. Hamza, hör du mig? Och Hamza? Ja.
Bra, då perfekt. Då kör vi på. Klara, färdiga, gå! Wow! Och nej! Ja. Är du med Hamza? Ska jag gå rakt fram? Ja. Stopp. Ja. Stopp. Hoven är... Ja. Hoven är klar. Sköldpanna nästa. Höger. Lite höger. Lite höger. Där var, stanna. Stanna. Där tror jag den är. Nej, höger. Mer åt höger. Mer åt höger. Där. Åh, nu känner jag vattnet, Hamza. Okej. Åh, där är sköldpaddan. Du har den. Åh, jag har den. Okej, nu bra. Nästa. Ja. Fram. Du är bäst, Hamza. Vänster. Mer vänster. Mer vänster. Rakt fram nu. Rakt fram. Oj. Jag hörde lite. Höger lite. Ja. Så. Ja. Nu går du rakt fram väldigt mycket. Ja, rakt fram mycket. Vad sa du? Rakt fram fort? Ja. Jag hör vattnet. Det är kranen. Stanna. Ho! Där är kranen. Kranen är där. Och nu då? Nu ska vi se. Vänster. Vänster. Ja, rakt fram. Rakt fram. Vänster. Mer vänster. Sex, vänster. Fem, vänster. Fyra, vänster. Tre, vänster. Två, fram. Vänster. Ett, noll. Oh. Nej. Gick det inte bra, Hamza? Där är tiden ute. Ylva, varsågod. Och Hamza. Alltså, vilket teamwork. Bra jobbat. Ah, det där var svårt, men du var väldigt bra på att guida mig. Alltså. Oh. Hur kändes det, Hamza? Roligt, väldigt roligt. Du var jättebra, du sa vänster. Jag gick fel, väl? Ja. Tack ändå, du var bäst. Ja. Tack. Ja. Vad var din taktik för att guida ubåten? Tänkte du på något särskilt sätt? Ja. Jag letade hela tiden efter de där konstiga pinnarna, eller hur ska jag säga, flaggor. Ja. Nej. Men vet du vad som du gjorde väldigt bra? Det var det här att du pratade så här inte för mycket hela tiden utan bara så här precis när det behövdes, kändes det som. Wow. Bra jobbat, Hamza och Ylva. Ja. Nu är det dags för nästa tävlande. Det är ju Ella och Alex. Är ni taggade? Ja! Ella, hör du mig? Ja. Ja, underbart. Snyggt. Nu kör vi. Då kör vi på. Klara, färdiga, gå! Okej. Okay. Okej. Rakt fram. Ja. Lite, vrid lite. Så, ta höven där. Ja, jag har den. Gå rakt fram. Rakt fram. Ja. Du är snart vid pulen. Lite höger. Lite höger. Den borde vara där. Kom igen nu, sköldpadda. Där var sköldpaddan. Där, du har den. Har jag den? Ja. Ja, perfekt. Rakt fram. Till berget nästa. Okej. Lite höger, vrid lite höger. Lite vänster. Nej, lite vänster. Så. Vänster. Ja. Jag är... Och nej, höger. Ja. Rakt fram nu. Ja. Rakt fram. Jag är i. Ja. Har vi den liggande kranen? Oh, här var det blött. Där. Ja. Vrid dig åt vänster. Blött. Där, vrid. Ja. Och sen 30 sekunder kvar. Rakt fram. Vad är det? Och gå rakt fram. Lite vänster. Backa, vänster. Fisknätet nästa. Lite höger. Okay. Och kryp. Ja, jag är i nätet. 7, 5, 4, 3, 2, 1. Det ligger på marken. Wow. Oj. Vi har en vinnare. Det var oerhört jämnt. Men Alex och kapten Ella kom ju lite längre. Bra jobbat. Grattis. Bra, Ella. Ja, men Hamza och Ylva. Wow, vilken insats. High five. Sjukt jämnt. Ja, faktiskt. Tack. Ja, hoppas ni har en fantastisk sommar nu. Hamza och Ella, hej då, tack så jättemycket. Och Ylva, tack till dig. Alltså, det har varit helt underbart. Tack för att jag fick komma hit. Fantastiskt att se er. Såklart. Hej då. Hej då.